Så där, då gäller det att lösa olikheten att G av x är större än 5. Så då har jag 7,7 minus 0,6X. ska vara större än 5. Och Det betyder här då att om jag tar och sätter in vänstersidan som är en funktion och högersidan som är en funktion så ska den här blå linjen befinna sig över den röda linjen. Då kommer vänstersidan här att vara större än 5. Så jag tittar på V-Window och ser att det är minus 10. Plus 10. Det ser bra ut. Och så väljer jag bara Draw. och då ser jag det här. Och då ser jag att här för alla x-värden som ligger till vänster om den här skärningspunkten då är den blå linjen ovanför den röda. Så då ska vi se var någonstans skärningspunkten är. Trycker g solv väljer intersekt och jag ser 4,5. För alla x-värden då som är mindre än 4,5 så är g av x större än 5.